Först ut är Eriks fejkmamma. Denna vecka spelar skådespelerskan Susanne mamman Elisabeth. Hon är en kåt bullmamma som trots att hon är gift inte kan få nog av unga killar. Hon är dessutom en väldigt fysisk person. Och hur gammal är du då? 25. 25, det är perfekt ålder för mig. Ja, men jag gillar ju som du, unga killar. Bra. Men du, jag måste ju ta lite på dig. Jag vet inte om att göra det. Gör han dig lycklig då? Mm. Ja. Och gör du honom lycklig? Det hoppas jag. Ja. Jag tänkte nästan fråga hur. Men det behöver jag inte vara orolig. Jag ser, du har nog lite trångspö där under. Jag hoppas att det är mer än så. Men... Ja. Ja. Jag är ju sån som tar på mig hela tiden. Men du, tränar du? Ja, ganska mycket yoga. Du skämtar? Nej. Yoga? Mm. Men du, kom. Nu måste vi göra en liten övning här. Absolut. Ja. Den heter ju ylande hunden. Jag brukar kalla den för hindan. Känner du hänger här uppe så man känner liksom nästan så att könet hänger fram. Visst är den skön? Mm. Det här är klängande gåsen. Mm. Halleluja, vad skönt. Är det jobbigt för dig? Mm. Nej, vad bra. Du kan bara hålla emot benen. Det här är ändå... Lite, du är väldigt stark. Det här förstår du. Det här är bra knip. Övning, när man är klinga. Det gillar min man. Va? Så, här känner man. Så, tack så jättemycket. Fy fan, Erik, där var det nära ögat. Det har inte gått mer än en kvart och Erik har nästan hamnat i skrevet på sin pojkväns mamma.